Schaut auf Kopf hoch, ihr könnt! Schon der Typ von Tio Tom vor! Entwicklung! Hi! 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 One, two, three, four, Lowdown er kongen! Lowdown var jævlig bra i dag! Er du klar til å feste, eller? Ja! Message! Hey, stop it. Hey!
Du kör. Nej, så öl. Somebody stop this madness. Oh, it's gone. No one can stop me. Will stand in my way. Stand in my way. Oh, it's gone. No one can stop me. Will stand in my way. Där kom ju han. Och det är klockan halv fyra om natten. Daniel! Men jag! Vad är det? Som Aspen! Vad är det? Nej, det är inte. Ta den här. Nu tar vi! Okej, då blir det senare. Hey, no photo! No fucking photo!